Maria, du vet den här omgörningen av Arbetsförmedlingen. Mm. Den förre arbetsmarknadsministern, Sven Otto Littorin, han har beskrivit det som att byta en flygplansmotor i luften. Mm. Är det så han tänker? Att det... så tänker han. Ja, nu försöker i alla fall arbetsmarknadsministern Eva Nordmark ge lugnande besked. Det skedde igår, men det verkar inte ha haft någon större effekt, för Vänsterpartiets hot om att rikta misstroendevotum mot henne står fast. Och nu har vi med just Eva Nordmark i studion. God morgon och välkommen. God morgon, tack. Det är mycket nu när det gäller Arbetsförmedlingen. Om vi börjar med ett citat från i mars i år. Hastig nedläggning av Arbetsförmedlingen kan skada samhället. Det uttryckte du i den funktion du hade då. Hur ser du på det idag? Jag har samma grundsyn. Det är jätteviktigt nu att vi ser till att myndigheten får lite arbetsro, att det kommer tydliga besked från politiken, att man kan arbeta under ordnade former här framöver. Jag har sedan dag ett som jag blev arbetsmarknadsminister verkligen engagerat mig både för att vi ska kunna säkerställa en arbetsmarknadspolitik som funkar i hela landet. Är det plågsamt det här som du ser det utifrån det du skrev i den här debattartikeln i mars? Alltså, jag tycker att det har varit ett jättetufft år för de anställda på myndigheten. Vi ska komma ihåg att det varsel som kom i januari, det var 4 500 personer som varslades utav myndighetens anställda. Det är det största varslet vi har haft på svensk arbetsmarknad i år. Sen kom också besluten från myndighetens ledning där i maj om att lägga ner 132 kontor. Och vi ser ju nu effekterna av det här runt om i landet, där jag har varit ute väldigt mycket, både och besökt arbetsförmedlingskontor, träffat personer som jobbar inom kommunerna, träffat kommunalråd och andra viktiga aktörer. Mm. Och vi ser ju nu att det här håller ju inte. Vi måste ju säkerställa att på alla de orter där Arbetsförmedlingen också nu lägger ner kontor, så måste den här viktiga samverkan funka med kommunerna. Men där är ju ändå många som vill ta dig i handen. Bland annat Liberalernas Nyamko Sabuni säger att vi kanske ska bromsa den här förändringen, och även oppositionen är inne på samma spår. Varför följer du inte det som du sa tidigare, att man kanske inte ska ha den här snabba förändringen av Arbetsförmedlingen? Det ska vi inte ha, men det här är lite komplext. Därför man kan säga att situationen just nu, den beror ju huvudsakligen på två saker. Nämligen den budget som riksdagen röstade igenom, som innebar att myndigheten fick spara eller liksom skära ner 3,3 miljarder. Och det andra det beror på det beslut som myndighetens ledning har fattat. Den reformering som vi är överens om att vi ska göra utav myndigheten, den har ju påbörjats på så sätt att vi i början på den här månaden fick en ordentlig rapport från Arbetsförmedlingen, där vi nu tematiskt, och man kan säga varje kapitel går vi nu igenom ordentligt för att göra de viktiga vägval vi har framåt att göra. Och jag vill inte hasta igenom det arbetet. Vi har 8 personer som jobbar dagligdags och heltid på Arbetsmarknadsdepartementet med att göra de här analyserna nu, så vi ska inte hasta in. Men så du menar att beslutet kan skjutas fram, att den nya Arbetsförmedlingen kanske inte är på plats 2021 som det ser ut idag? Ett nytt system. Vi siktar ju mot att preliminärt kunna se de här regelverken införda i november 2021. Men det är viktigt också att säga det, och där är vi ju överens mellan samarbetspartierna, att det är viktigare att det får liksom inte gå fort och bli fel, utan det viktigaste här är ju att det blir bra. Och jag tror inte att det är möjligt att se ett system där vi i hela landet fullt ut har fristående aktörer. När jag tittar på hur det ser ut i Sverige idag och på kartan, så ser jag att till exempel Gällivare kommun, där mina föräldrar kommer ifrån, där finns det idag inte en enda fristående aktör inom det som heter STOM. Då. Vi har ju redan idag ett sorts lagen om liksom LOV-system inom myndigheten och de tjänster som är. Så att vi måste också se den här tidsplanen som att det här är ett system som hela tiden måste utvecklas och kunna förändras, och att myndighetens arbete anpassas också utifrån den arbetsmarknad vi har, den konjunktur vi har. Men det man också kan säga är att den här frågan är ju minst sagt glödhet rent politiskt. Vi har det här misstroendevotumet som hänger ju faktiskt över dig från Vänsterpartiet. Och de verkar ju inte ha lugnat ner sig över dina besked. Hur ser du på det?
Jag är faktiskt ganska stolt över de besked jag kunde ge igår. Men det har tydligen inte hjälpt, för Vänsterpartiet tycker inte att det räcker. Nej, och jag tänker så här att Vänsterpartiet måste svara på det. Jag ger alla de besked som jag kan ge. Men det är också så att vi är inne i ett analysarbete. Det här måste gå rätt till. Vi behöver tänka igenom, till exempel jag igår sa att allt ska inte lovas, utan det är också så att vi måste säkerställa att vi har många olika aktörer som kan bidra i arbetsmarknadspolitiken. Jag är jättemån om att till exempel folkhögskolor, sociala företag, ideella idéburna organisationer ska kunna bidra också för de insatser som många arbetslösa behöver. Nordmark, vi har bara 10 sekunder kvar, förlåt. Så kommer en snabb ja och nej fråga. Är du orolig för att du blir avsatt här om en vecka om misstroendevotum väcks? Nej, jag kan inte gå omkring och fokusera på det, utan jag fokar hela tiden på en arbetsmarknadspolitik som funkar för hela landet och att myndigheten ska få bra förutsättningar att göra sitt viktiga arbete. Det måste vara mitt fokus. Ganska kort svar då för att vara politiker. Tack för det. Tack så mycket för det.